Vi ska nu prata om att igår lades den omdebatterade LAS-utredningen fram med förslag om hur arbetsrätten ska förändras. Utredningen som var en viktig del i januariavtalet får ju tummen upp från Centerpartiet och Liberalerna, inte oväntat. Men arbetsmarknadsministern är inte lika nöjd. Vi säger god morgon till Eva Nordmark. Du var snabb med att döma ut de här förslagen som allt för liksom arbetsgivarvänliga. Men det jag tycker man kan säga om utredningen här, det är ju att det är ju ett väldigt gediget arbete. Jag tog emot över 700 sidor igår och ser fram emot att läsa hela utredningen från perm till perm. Men en av de utgångspunkterna som vi hade tillsammans, regeringen och samarbetspartierna, det var ju att utredningen utöver att se till att ge ökad flexibilitet till arbetsgivare, ökad trygghet till löntagare, också skulle upprätthålla balansen mellan parterna på arbetsmarknaden och också motverka godtyckliga uppsägningar. Och när det gäller frågan just om att upprätthålla balansen så ser inte jag att utredningen fullt ut når till det kravet som vi ställde då i direktiven. Så att det innebär att vi kommer att behöva justera i den här utredningen. Men samtidigt så står det ju klart och tydligt att den här lagen då ska ändras genom tydligt utökade undantag från turordningsreglerna. Och nu menar man att man inte bara kan undanta 2 anställda utan 5 anställda. Det går väl precis i linjerna med de direktiv som ni har gett till utredarna? Ja, vi är ju överens om att utöka undantags, alltså den här möjligheten då, i turordningsreglerna. Det är vi absolut. Men jag tittar på helheten och då ser jag att många av de förslagen eller de förslagen som riktar sig just till företagens möjlighet att öka sin flexibilitet, de är väldigt långtgående, medan det som handlar om att öka skyddet och tryggheten för löntagarna väger inte alls lika tungt. Så vi har en slagsida till arbetsgivarens fördel. Och för mig handlar det om att varje steg som arbetsgivaren får i ökad flexibilitet måste följas och lira med det som är tryggheten också för löntagarna på arbetsmarknaden. Och jag tror att det är väldigt viktigt, inte minst i den tid vi lever nu, när vi har sett också hur viktig tryggheten och att vi har ordning och reda på arbetsmarknaden, att det funkar både för företagen och att det funkar för de som är anställda. Och det är ingen tvekan om att vi behöver stärka anställningsskyddet också. Och samtidigt så ska arbetsgivarna kunna känna att det finns möjlighet till flexibilitet. Vi behöver se till att arbetsgivarna får bättre möjligheter i den delen också. Så att, men att det behöver balansera, det är det som är väldigt viktig utgångspunkt för mig och regeringen. Samtidigt så var det ju den springande punkten för C och L:s del var ju en uppluckring av arbetsrätten, att företagen skulle få mer kontroll, vilket ju Socialdemokraterna gick med på. Kan ni verkligen backa från det nu? Nej, jag backar inte från den överenskommelse som vi har. Det står väldigt tydligt både i januariavtalet och i direktiven till utredningen att vi både ska se till att ge företagen ökad flexibilitet och löntagarna ökad trygghet. Mm. Så det är ju, i grunden har vi en väldigt stor och viktig samsyn. Och den svenska modellen, den bygger ju på just det här samarbetet, att vi tar ett gemensamt ansvar, att villkoren ska vara goda och trygga både för arbetsgivarna och för löntagarna. Det är det som har byggt Sverige starkt. Mm. Så att för mig handlar det om att vi nu måste göra en ordentlig analys. Vi behöver se till att fack och arbetsgivare som ju tillämpar också arbetsrätten i vardagen, att de får ge sin syn på det här. Och det handlar ju också om vilka konsekvenser får en sån här lagstiftningsförändring också på arbetsplatserna. Mm. Om man tar ett företag med färre än 15 anställda, vad betyder det för en löntagare? Men samtidigt är det lite svårt att börja diskutera och omförhandla nu, för i januariavtalet så står det att den utredning som presenteras ska bli lag om det inte är så att parterna kommer överens om en annan lösning. Vilka förhoppningar sätter du till då att de kan hitta en annan lösning som ni blir nöjda med? Ja, vi är ju överens, regeringen och samarbetspartierna, om att om fack och arbetsgivare nu i höst kommer med ett förslag om hur vi kan reformera lagen om anställningsskydd, då kommer vi gå vidare med det. Mm. Och jag tror att det finns ganska stora möjligheter. Jag har ju själv varit en del av partsvärlden i 20 års tid och jag vet att också när det är tufft så tar parterna ansvar och förhandlar. Så att jag har varit med både när det är tufft men också när det har lyckats. Och jag ser att det finns stora möjligheter. Men de förhandlingarna sprack ju inte. Alltså, det är på paus nu. De ska återupptas i augusti. 1 september ska det vara klart. Om det inte lyckas, vilket ju är en reell möjlighet, då
då står ni här med den här utredningen som ni ska helt enkelt få acceptera. Ja, om inte parterna lyckas, då går vi ju vidare med utredningens förslag. Och det är där jag ser att de kommer behöva justeras. Vi kommer också att hämta in synpunkter från fack och arbetsgivare, Arbetsdomstolen och andra myndigheter. Och Men kommer era samarbetspartier gå med på att de ska justeras? De är ju jättenöjda med den här utredningen. Ja, jag vore förvånad om samarbetspartierna inte tyckte att det var viktigt att vi tar emot remissinstansernas synpunkter och att vi säkerställer att den slutprodukt som vi levererar blir bra för hela arbetsmarknaden och fyller upp till de krav också som vi ställde både i januariavtalet och i direktiven till utredningen. Men de menar ju att det handlar inte om förslagen i sig utan om det är mer något lagtekniskt som behöver justeras. Men förslagen är presenterade och de vill se att de genomförs. Ja, och det här är svårt och vi behöver fortsätta samtala regeringen och samarbetspartierna kring hur vi ser på helheten givetvis. Det blev ju uppenbart igår och där ser jag att det här uppfyller inte det kravet på balans som ju vi är överens om i januariavtalet och i direktiven till utredningen. Det är en för stor slagsida till arbetsgivarens fördel och då kommer vi behöva fortsätta samtala om det och lösa ut det. Och samtidigt som ni har då samarbetspartierna att blidka så har ju ett hot från vänster. Sjöstedt har ju hotat att fälla regeringen om utredningens förslag går igenom. Vad säger du om det? Ja, nej men för min del så är det så att jag fokuserar på arbetsuppgiften och på det jag är satt att leverera. Så att det politiskt spel och så, det får andra ägna sig åt. Det, för min del så handlar det om att vi ska ändra arbetsrätten. Den ska moderniseras och anpassas till en ny arbetsmarknad. Vi ska göra det på ett varsamt sätt. Det är inget man gör lättvindigt för det påverkar både företag och löntagare. Mm. Och det är det som jag är fokuserad på att leverera. Men du vill förhandla. Liberalerna och Centern vill inte förhandla. Är det här som gör att januariavtalet spricker? Nej, jag tror att vi kan komma överens. Sen är det här svåra detaljfrågor och nu det är ju ingen som ännu har hunnit läsa hela utredningen. Så att jag har ändå förhoppningar om att vi tillsammans vill ha en slutprodukt som funkar bra både för företag och för löntagare i Sverige. Du får gå till jobbet och läsa de 700 sidor långa utredningen. Tack Eva Nordmark för att du kom till oss. Tack så mycket. Tack. Då ska vi över till Marcus Oskarsson. Ja, du har ju lyssnat på arbetsmarknadsministern här. Hur reagerar du på vad hon sa? Nej, men jag förstår Socialdemokraterna och regeringen där när de säger att de tycker att det blir inte perfekt balans. Det är ju så att det är ju två parter här. Det är ju företagen, arbetsgivarna och så är det de anställda arbetstagarna. Och företagen, de får ju två grejer här kan man säga. Bland annat, det är ju massa olika saker i paketet. Men dels där ni var inne på att man gör fler undantag i turordningsreglerna vid uppsägning. Ökar från 2 till 5 undantag. Men sen blir det ju också så att arbetstagarsidan, de får ju bland annat att arbetstagarna ska stå för kompetens. Det skrivs in i lagen, kompetensutveckling. Men också de här bitarna med att visstidsanställda kommer få utökat företräde att bli anställda. Istället för att vara tvungen att anställa 12 månader räcker med 9 månader. Det är liksom, det är både ta och ge. Men jag upplever samlat att det är precis som de säger att arbetstagarna, företagen får lite mer än anställda. Men jag tror ändå inte att det här behöver vara helt omöjligt att komma överens om. Utan man kan ju ta det man har och så lägger man till en punkt till de anställda så att de känner att de får lite mer. Då behöver man ju inte ta bort något av de här förslagen som Centern och Liberalerna så gärna vill ha. De kan ligga kvar, men den anställda sidan, fackföreningarna, de får någon mer grej istället. Är ni med? Du kan bli förhandlare. Ja, jag hoppas det. Men hur problematisk är den här utredningen för Socialdemokraterna? Jag tror inte att det här är så problematiskt, valstrategiskt eller opinionsmässigt som det verkar som i media och i debatten. Därför att jag tror att väljarna är inte dumma. Väljarna inser att det är inte Socialdemokraterna som driver det här. Och att väljarna skulle gå till MKD-SD-sidan istället, som är ännu mer positiva till de här sakerna, det är ju inte sannolikt, utan då får de istället gå till Vänsterpartiet i så fall. Mm. Det är Vänsterpartiet som är mest emot. Och är det så att det fortfarande är någon väljare som inte har fattat att Socialdemokraterna är emot det här, då blir det ju ännu tydligare nu när regeringen och Eva Nordmark, arbetsmarknadsministern, håller på att sprattla emot och kommer till TV och säger att vi är emot vår egen utredning och sådär. Då blir det ju ännu tydligare för dem ju. Mm. Så det kommer att gå igenom? LAS-förändringarna kommer att gå igenom? Ja, det är jag ganska säker på att de kommer att göra. Och det är ju precis som Nyamko Sabuni sa här i TV4 igår kväll. Det här har man ju redan kommit överens om. Det här är ju redan klart. Det här står redan i januariavtalet. Då fick ju Centern och Liberalerna gå med på en del saker de inte tyckte om, som Socialdemokraterna och Miljöpartiet fick igenom. Sen fick ju SOMP gå med på en del saker som de inte gillade, som Centern och Liberalerna vill ha. Och nu kommer Socialdemokraterna att säga att den här punkten
som vi redan har kommit överens om. Den gillar inte vi. Och det förstår ju alla. Men de gillar inte den. Men de måste gå med på det. För man har ju redan kommit överens om detta. Men de är superbra på förhandlingar. Och nu försöker de fixa till lite grann här. Men då samtidigt hot från vänster. Ja, för då kommer ju till den röda linjen som Jonas Sjöstedt har sagt. Går ni fram med den här utredningen så kommer vi att fälla er. Och där tror jag att där har Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet, de kommer stå på sig. De kommer att försöka fälla. Men med vem då? De måste få med sig Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna, Moderaterna och MKD. De har ju hur länge som helst varit väldigt positiva till att ge företagen mer möjligheter i den här riktningen. Förvisso. Ja. Men? De vill ju ha statsministerposten. Ja, de vill ju ställa till det. Men jag tror att de kommer inte få den möjligheten, för jag tror att parterna kommer att komma överens. För jag tror att facksidan och anställda sidan här, de vill inte att MKDSD istället ska få regeringsmakten, utan de kommer att gå med på det här som Centerliberalerna vill. Men tack vare Eva Nordmarks smarta strategi genom att sprattla och streta emot tv-rutan så får de en grej till. Anställda sidan. Det tror jag.